Ja, det var ju otroligt skön vinst från våran sida, men svänger fram och tillbaka i matchen och vi hade en bra tredje period som gjorde att vi kunde vinna idag och det får vi ta med oss i nästa match. And if you wonder why the Washington Capitals... Jag skulle nog säga att det var Matt Niskanens mål. Gjorde att vi kvitterade där och vi kunde få lite självförtroende efter där. Wilson, the smarts of Orlov, and then the quick release by Niskanen that just beats Matt Murray. We're all tied up. Ja, men han är en sån spelare som alltid är 100 och fullföljer alla tacklingar och riktig energispelare för våran sida. Så, jag menar det är slutspel och sådana spelare behövs och är jätteviktiga. Så det, han tillför jättemycket i vårt lag. Brian kan det vara så, men... Jag vet inte, de här första tre matcherna tycker jag att vi spelar ganska bra som lag i helhet, så det gäller att vi fortsätter jobba på er. Det spelar ingen roll om det är hemma eller borta, det är bara att tugga på. Tack så mycket.